Куда-то. Дай. Куда? Я дивлюсь, фарш не ублёв, а снабы, мэн. Блял по. Контролите меня, наш педераж. Sätt dig och glömmer att kika på toalettbilder. Men då har jag däckat upp en av Daniel nu, så vi ska få fan med på ett bild att man har gjort honom. Nej, kör ni det då? Gör en show! Nej! Fadom, alltså. Gör han klar? Ja. Hade det en ting eller andra? Vi tar grejer. Men då? Ja! Simon Karlund sa andra, kom igen. Fan! Shit! Gör han nu en rock. Jag tar inte bilder då. Jag har tagit bilder för att gå. Håll runt kranen. Håll runt kranen. Ja, Rune nu. Håll fan, nu filmar mig. Kom igen nu, gutta. Ja, Rune nu. Håll runt kranen. Håll runt. Håll runt. Ja, nu så. Försiktig. Du kan då.